Mickey Katt med oss. Woo! Gött med fett. Okej, nu kör vi innan du försvinner. Hallå på er! Idag är det den sista dagen av 2014. Så vilken video är du bättre att göra än att jag visar er mina 2014-favoriter? Och i år tänkte jag göra det i form av en tag, kan man väl säga. Jag hittade en på Anna Olanders kanal från förra året där det är en tag som är uppdelad i tre kategorier. Så först är det skönhet, mode och random. Så att vi kan väl köra igång. Och jag har lite Muffe med mig idag. Muffe, YouTube, YouTube, Muffe. Vi börjar då som sagt med skönhet. Så först är det, vilken är din favoritansiktsprodukt? Och jag tror inte det här kommer till någon förvåning. Jag nämnde det här i min förra årets favoritvideo, men det är min CC Cream. Alltså jag har varit väldigt besviken på de ansiktsprodukterna som jag testat detta året. Så det får bli den här hederliga produkten igen. Jag tycker om den så mycket så att den förtjänar att vara med ett år till. Nästa fråga är min favoritkinprodukt och då har jag min Bourjois, tror jag det heter, bronzer. Den ser ut så här, den köpte jag i London. Och jag har inte använt så jättemycket bronzer, alltså jag använder inte jättemycket kinprodukter överhuvudtaget. Men när jag väl gör det så är det oftast den här jag plockar ut ur sminklådan och jag tycker den är jättebra. Den ser ut som en liten chokladkaka, vilket är trevligt. Nästa fråga är min favoritögonprodukt och då valde jag min Clamptify mascara från Max Factor. Den här tycker jag är jättebra. Den separerar, den ger längd, den ger volym, den håller länge. Alltså allt sånt finns i den här mascaran. Fråga nummer 4 är favoritläppprodukt och här har jag faktiskt två stycken. Först har jag mitt Carmex läppbalsam och jag tror jag började använda det här i slutet av förra året. Men jag, alltså det här har hängt med mig hela detta året. Jag har använt också mina Babylips mycket. Men jag tycker det här är mycket bättre. Och jag vet att det är många som inte gillar det här för att det ska finnas någon konstig ingrediens i det och sådär. Men vad jag vet så är det helt okej, så att jag tycker det är jättebra. Min nästa läppprodukt är mitt NYX Butter Gloss i Eclair. Det här är bara en jättefin ljusrosa glans och jag använder inte jättemycket läppglans heller. Men när jag väl gör det så blir det oftast detta och jag har på mig det nu, det kanske inte syns så mycket för jag tog inte så mycket på. Men i de senaste videorna jag har gjort så har jag haft på mig det här och jag tycker det är väldigt fint. Nej men gå inte! Nästa favorit är en hudvårdsprodukt och jag valde min Garnier Soothing Toner for Normal to Dry Skin. Så det här och jag köpte ändå några nya hudvårdsprodukter detta året och det här måste vara min favorit. För jag tycker bara att den är väldigt bra och det känns väldigt liksom, man känner sig fräsch och sådär. Efter man tar bort sitt smink och den tar bort liksom det minsta, eller det lilla sminket som sitter kvar på huden. Och ja, jag tycker den är väldigt bra. Det är klart att jag tycker den är bra. Allt är bra här, obviously. Min nästa favorit är ett nagellack och det här var inte jättesvårt att plocka ut för att jag har inte använt jättemycket nagellack under detta året. I alla fall inte om man jämför med förra året. Så min favorit är mitt Jelly High Shine från Barry M. Det här köpte jag nu över London, jag köpte 3 stycken. Men det här är min absoluta favorit och det heter Blueberry. Alltså den här färgen, jag älskar den. De här nagellacken är lite tjockare, vilket jag ännu gillar. Det är inte så att det är svårt att ta på, utan det blir bara väldigt fint färg. Man behöver inte ta massa lager och det håller jättelänge så att som här är super, så att se de här någon annanstans så kommer jag definitivt köpa fler. Då har vi kommit till min favorithårprodukt och om ni känner mig så använder inte jag jättemycket hårprodukter. Men jag tog min Schwarzkopf Antifrizz Lotion. Den här köpte jag i Polen och jag började använda den nu i slutet av året. Men jag tog den ändå för jag tycker den funkar rätt bra. Den är inte helt fantastisk. Men jag märker i alla fall att mitt hår är mycket liksom lättare att typ lättare att handskas med när jag har dratt i lite av den här. Då har vi kommit till den sista frågan i kategorin skönhet och det är favoritkroppsprodukt eller parfym. Och jag hade köpt en ny parfym detta året så att jag tog 2 kroppsprodukter istället. Så först har vi The Body Shop's Body Butter i, vad heter det? Passionfruit. Det här luktar så gott och ni vet säkert, någon har säkert testat de här förut och de är så återfuktande och alltså lukten eller doften man säger, det verkligen typ sitter sig kvar på huden ett tag och det här luktar så gott så att den här har jag älskat detta året och sen även Rituals Ultra Caring Hand Lotion och jag är jättedålig på att smörja in händerna, jag vet, men den här är jättebra och alltså sugs in jättesnabbt i huden och gör dem jättemjuka. Nästa kategori är mode och första frågan är favoritklädesplagg. Och direkt när jag såg den här frågan så tänkte jag på mina blommiga shorts. De här, eller så ska det vara. De här köpte jag på Forever 21 i London. Och alltså jag tycker de är så fina. Jag blev typ kär när jag såg dem för att alltså, de är så här typ högmidjade. Så jag brukade, i somras så använde jag dem med en vit t-shirt. Liksom stoppa in den där.
Och de är så fina. Jag älskar dem. Nästa fråga är favoritaccessoar. Och jag tog det här halsbandet. Jag köpte det här för inte så länge sedan. Men jag använde det hur mycket som helst. Jag tycker det är så fint. Kanske lite svårt att visa. Men det är bara en enkel kedja. Och sitter ganska långt upp så man kan använda det med i princip allt. Och sista frågan för den här kategorin är favoritskor. Och jag tog mina Converse. Jag visste inte riktigt vilka andra skor jag skulle ta. För att det är nog de här jag använt mest. Jag älskar mina Converse. Det är sådana skor jag antagligen alltid kommer ha. Första frågan i kategorin random är favorit tv-serie slash film. Och ni känner ju mig, jag kollar inte på serier. Så att jag tog mina två favoritfilmer för detta året. Först är det The Other Woman. Jag tyckte bara den var så rolig. Så har ni inte sett den så gå och se den. Och sen måste jag säga The Fault in Our Stars. Såklart, den filmen är så bra. Och nästa fråga är faktiskt favoritbok. Och då får jag också säga The Fault in Our Stars. Jag har inte läst någon annan bok som jag tyckte var så jättebra. Så att den tar utan tvekan första platsen. Nästa fråga är favoritmat slash dryck slash dessert. Och jag vet inte riktigt vad jag ska ta här. Det är svårt att säga liksom på hela året vad jag har ätit mest eller vad jag gillat att äta. Jag gillat Marabou Oreo. Den kom väl ut ett år tror jag. Den var god. Och sen också har jag druckit väldigt mycket Coca-Cola Life. Jag vet, det smakar i princip som vanlig cola, men jag tycker bara det kändes bättre att dricka den. Och sista frågan är favoritlåt. Och det här är nästan omöjligt att svara på eftersom att jag har lyssnat på miljontals låtar detta året. Så jag tänkte istället ta favoritalbum. Så först måste jag säga 5 Seconds of Summer's album. Alltså det är det mest lyssnade albumet jag har på min Spotify. För att det var detta år som jag upptäckte 5 Seconds of Summer kan vi väl säga. Jag visste vilka de var förra året. Men det var inte förrän ett år sedan började riktigt lyssna på dem. Och mina favoritlåtar från det albumet är nog Never Be, Heartbreak Girl, Long Way Home och Voodoo Doll. Sen har vi också älskade Ed Sheerans album Multiply. Jag fullkomligt älskar det och jag tyckte det var så tråkigt att jag inte kunde se han live när han var här i höstas. Och min absoluta favoritlåt därifrån är Thinking Out Loud. Om jag måste säga en låt som jag bara skulle få lyssna på typ resten av mitt liv så skulle det absolut vara den. För att det är en sån låt som jag typ aldrig kommer att tröttna på. Jag älskar den. Så att det är nog de två albumen som jag har gillat mest det här året. Och det mina kära vänner var allt för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Ge den gärna i så fall en tumme upp. Och jag önskar er ett jättegott nytt år. Hoppas att ni får en jättekul dag och kul kväll. Jag vet inte exakt när den här videon kommer upp men jag önskar er en jättebra dag oavsett. Glöm inte att prenumerera och kolla beskrivningen när ni kan följa mig på Twitter och Instagram. Så ses vi i nästa video. Ha det superbra tills dess så hörs vi.